Nej men tjena! Vill ni bli tränade av svenska mästare i sommar? Anmäl er till Storvreta Summer Camp. Det kommer bli helt fantastiskt. Det kommer bli innebandy, det kommer bli träning, det kommer bli fys. Få träffa nya och gamla vänner. Gå in nu på storvretaibk.se, läs mer, men framförallt anmäl er. Hoppas verkligen vi syns i sommar.